Då ska vi se. Då ska jag skriva en exponentiell funktion G som kan användas som modell för antalet elever t år efter 2010 Så Exponentiell funktion det är någon sån här y är lika med c gånger a upphöjt till x Så det jag behöver veta är startvärde och jag behöver veta förändringsfaktorn Och I det här fallet så har vi startvärdet Det vet jag ju, det var 600 så jag vet att C är lika med 600 och A-värdet kan jag räkna ut om jag sätter 750 som Y. Så jag sätter 750 som Y. och Det får jag om jag tar startvärdet 600 multiplicerat med förändringsfaktorn upphöjt till antalet år. Och Skillnaden i år var 10. Så jag får här då 750 genom 600 är lika med A upphöjt till 10. Så A är lika med 750 genom 600 upphöjt till en tiondel. För jag upphöjer båda sidorna till en tiondel. Och här får jag räkna lite grann. 750 delat med 600. Det är då 1,25 och så upphöjer jag det till en tiondel och Då får jag det till det där så a är då ungefär lika med 1,0226. Så den här exponentiella funktionen blir då eh, g av t. då, Eftersom jag skulle teckna en funktion g som beror på t. är Lika med startvärdet som är 600. Multiplicerat med förändringsfaktorn 1,0226. Upphöjt till T som är vår variabel som står för alla år då, som har gått från 2010.